Ja, välkommen till video nummer 3 om funktioner och grafer. Funktioner och samband heter det. I den här videon tänkte jag prata om tabeller och grafer som är ett smidigt sätt att visualisera eller se vad funktioner innebär. Hur sambanden ser ut. Det kan ju hända att man har en funktion, till exempel den här y av x, så uttalar man det, lika med 5000 gånger 1,20 upphöjt med x. Och det är så här. Det kan vara lite svårt att tänka sig hur det ser ut, vad den här funktionen innebär för olika x-värden och sånt där. Och då är tabeller och grafer ett bra verktyg. Jag ska visa varför och hur alldeles strax. Jag har gjort ett exempel här, det är Bob. Han lånar 5000 kronor av Hells Angels. Och Hells Angels tar 20% i ränta varje år, så att Bobs lån växer. Och det han ska betala tillbaka beskrivs av den här formen. Den här funktionen här, y av x lika med 5000 gånger 1,20 upphöjt med x. När man har en funktion så här så är det vettigt att ha en förklaring till vad de olika variablerna betyder här. Y, det är summan som Bob ska betala tillbaka, och x, det är antal år som Bob väntar med att betala tillbaka det här. Och det kan man ju så här, Bob tar ett lån hos Hells Angels, och han tycker att det verkar bra för att de lånar ut pengar till honom. Han hade svårt att få tag på pengar, han behövde pengar. Vad han inte vet är hur den här funktionen beter sig. Hur det här sambandet ser ut egentligen. Vill man kolla närmare på det, så är ett enkelt sätt att göra det att göra en tabell. Och jag har förberett en liten sån här. I mitt kalkylprogram. Och här har jag gjort en lista med antalet år. Jag börjar med 0, året han tar lånet. Och sen har jag liksom räknat 1, 2, 3 och så vidare. Och sen för varje år så har jag räknat ut vad skulden blir. Vad den här funktionen blir då. Så jag har för år 0, när han väntar 0 år, precis när han tar lånet. Då får vi 5000 gånger 1,20 upphöjt med 0. Där kan man råka veta att 1,20 upphöjt med 0 blir 1. Så då får 5000 tillbaka, annars så slår man det här bara på miniräknaren. Det är inte värre än så. Och sen sätter man in, eller då kan man skriva 5000 här. Så sätter vi in x lika med 1. Och så kan vi räkna ut vad det blir. Man kan också veta att 20%, om de tar 20% i ränta per år. Så efter ett år blir 20% av 5000. Det är en femtedel av 5000. Så det här kommer öka till 6000. Och det får du också fram om du räknar på mina räknare. Så fortsätter man. Sätter in x lika med 2, 3, 4 och så vidare. Och så ser man hur skulden växer och växer. Och det här har nog inte Bob tänkt på riktigt. Efter 5 år här så är han skyldig 12 000. Han lånar bara 5 000. Men efter 5 år är han skyldig 12 000. Efter 10 år är han skyldig Hells Angels nästan 31 000 spänn. Och det tycker han nog inte är så kul. Hade Bob gjort det här så hade han nog tänkt en gång till innan han lånade 5 000 av Hells Angels. Men det gjorde han inte. Stackars Bob. Ja, så kan man göra för att få lite bättre grepp om hur funktioner beter sig och hur samband ser ut. Ett ännu fiffigare sätt är att rita upp det här. Här har vi par av värden. Det här, antal år, det är alltså det vi kallar för x i vår funktion. Och skulden, det är det vi kallar för y i den här funktionen. Här, y av x. Vi matar in antal år och så får vi ut skulden. Som i det var här också. Ganska ofta inom matematik så använder man talplan för att eller ett rutnät med talplan kan man säga för att visa sånt här. Där man har x-värden går vågrätt. Ju längre åt x-hållet man går, vågrätt håll man går, desto högre x-värden har man. Och y-värden går lodrätt. Ju högre upp man kommer, desto större y-värden har man. Och då kan man rita upp alla de här. Ta den här istället, ska vi se. Efter 0 år, när x är 0, så är y 5000. Skulle man kunna ta, flytta den här 0 steg åt höger, då är vi på 0 här. Så skulle man hamna på 5000 här uppe då. Nu tar det 5, så du får tänka lite grann. Det här, ja. Då skulle man sätta ett kryss här i sitt rutnät. Och sen så kollar man nästa. Så här, om x är 1, när det har gått 1 år, då man skyldig 6000. Då man sätter ett kryss här uppe blir det då. Om man går ett steg i x-håll, ökar x med 1. Så
Så ska y vara 6000, skulle bli ett kryss här någonstans då. Och så fortsätter man, sätter ut 2, 3, 4, 5 och så vidare. Då får man en pricka som sitter, kan man dra linje mellan dem. Så ser man liksom hur den här funktionen ser ut. Lite grann. Och det kan vara ett jätteskönt sätt att använda funktioner eller att överblicka funktioner. Och jag har faktiskt gjort det med Bobs skuld här till Hells Angels. Så här kommer den. Nu ska jag storleka lite. Där. Den ser ut så här. Den börjar på 5000 kronor och sen så växer den ganska långsamt i början. Så här ser det lugnt ut, men sen drar den iväg jättemycket. Och det är lite typiskt för just den här typen av funktion. Det kommer vi titta mer på i nästa video. Men det här, om man tittar på den här grafen, man kallas för grafer, så säger det ganska mycket mer än att titta på det här liksom matematiska uttrycket. Och jag tycker också att det säger mer än tabeller faktiskt, att sådana här grafer är jättetrevliga tycker jag. Här kan man se, om en efter 11 år, då är Bob skyldig, här var, kan det vara 37 000 kanske. Efter 12 år så är Bob skyldig 45 000 ungefär. Sådär. Så kan det gå om man lånar pengar med Hells Angels. Det här avsnittet, den här videon handlar om att rita upp tabeller och rita upp grafer för funktioner. Hoppas det känns någorlunda klart. I nästa video ska vi kolla på två typer av funktioner som är speciellt viktiga. Vi ses där!